Fint rum då. Tack. Jag måste sticka. Jag tänkte att du, om du vill så... Hallå, vi sätter upp den direkt medan de vuxna är upptagna med tävlingen. Ja. Jag vill ju prata med dig om en annan grej när jag var hemma hos er. Men din mormor var där, så... Ja, vart då? Det här med Edvin. Jag tänker att vi kanske ska gå på en dejt. Skicka ett sms och bjud den då. Alltså, nu kör vi. Kom nu. Vad tror du om det här då? Jag kan prova. Hej Edvin. Du kanske inte minns mig. Men jag heter... Så du minns? Vi träffas ju hela tiden. Just det. Hej Edvin. Du minns mig. Är det bra? Ja, jag har med telefonen. Hej Edvin. Vill du gå på bio med mig? Så. Du skickar väl... Så tack för ikväll och säg att det är så tråkigt att bara sitta. Det är så tråkigt att bara sitta. Va? Jag tyckte det var ganska kul eller? Nej. Vill jag sluta? Lugna gården suger. Lugna gården suger. Vill jag sluta? Vad menar du? Nej. Säg att... Både mamma och jag tycker att alla är jättedåliga och nu orkar jag inte mer. Både mamma och jag tycker alla är jättedåliga och nu orkar jag inte mer. Jag kanske ska gå då. Va? Kanske ska göra det. Nej, men... Nej, vänta. Nej. Vänta, Edvin. Edvin, vänta. Det var inte jag som sa det där. Ja, eller nej, eller vad? Det var jag, men det var också någon annan. Alltså, jag fick hjälp med vad jag skulle säga genom mina hörlurar. Ja, var det din mamma som gav dig tips då, eller? Min mamma? Ja, hon bestämmer ju allt över dig. Det där är inte sant. Jo, det är sant, och du vet att det är sant. Du gör allt som hon säger. Inte allt gör jag inte. Jo, det gör du. Du har liksom ingen egen vilja, du måste bara växa upp. Varför måste du vara så hård? Jag är inte alls hård! Det är inte så lätt. Min mamma är... Hon är... Jag ska gå nu. Jag vin. Förlåt för det jag sa. Det var inte okej att jag blev sur på dig för hur din mamma är. Alltså, jag sa ju också en del saker som var ganska jättekonstiga häromdagen, så förlåt. Ska vi inte bara börja om då? Hur då? Hej, Edvin Strong. Jag tror inte vi har träffats. Nej, det har vi nog inte. Sylvester Silverhjelm. Men mina vänner kallar mig för Nygårdstönt. Jaså? Mm. Men alltså, jag är ingen tönt. Jag håller på med coola saker. Som pressväxtbyxor och klarinett. Och så sjunger jag gosskör också. Shit vad man på tjejer på det kan säga. Det är... Uff. Det verkar roligt, Sylvester Silver igen.
Är det hon? Jo, det... Men dra du. Alltså, jag fattar att det inte är lätt. Du är väl bara inte så din mamma och det är ju fint. Tycker du? Ja, det är klart. Spring iväg nu, nygårdshjälten. Så hörs vi sen. Säkert. Tack. Jag köpte en sak till dig. Men vi sa att vi inte skulle köpa någonting. Nej, jag vet. Men det är inget stort. God jul. Tack. Ska jag öppna? Nej, du får vänta till nästa jul. Det är biljetter till Young Love-festivalen. Du sa att du ville gå så. Nej. Vadå, är det fel? Nej, det är helt rätt. Det är bara att jag... Jag har ju samma till dig. Du vill ju också gå. Det här är superbra. Kan vi gå dubbelt så mycket, eller? Edvin, sluta hångla!